Tjena, ska vi ta och spela lite golf? Med Elmi. Ja, det är roligt. Ska du gå eller? Förmodligen. Med den? Okej, okay, men nu syns vi. Nu syns vi till. Ängse golfklubb. Nej, mycket trevlig bana i strax utanför Västerås. Mycket trevlig. Spela nere vid Mälaren. Kommer vi till första tid. Jävla lyxlirare. Så tar han fika, så här ska vi ta bort den. Ja, tjena för tjena. Men vad känner du så här långt då? Nej, det går ju som en dans. Det är, man är ju inte ens anfådd. Nej. Ja. Det var... skulle man ju behöva gå, men Elvi, Elvi. Ja. Här kommer det bli fina grejer. Men du, dricka Holland, det är vad saknar vi. Mm, ja, precis. Men och... det finns ju option, va? Ja, det borde du göra. Ja. Lite pegghåll och så borde man kunna ha scorecard någonstans. Vi får se. Grymma grejer. Ja, ja, du får köra ett hål till då. Tack. Sen är min tur. Okej. Okay. Fan, det skulle ha en Elvi. Så jävla bra. Är bollen, brorsan? Är det in the forest? Tjena, summera golfrundan. Rundan gick så där. 2 timmar, 9 hål. Hade jag kört Elvi och det inte hade varit folk framför. Jag säger 50 minuter. En riktigt rolig maskin. Och jag som är gammal bilkille kan ju säga att det här är kvalitet. Riktig kvalitet. Tittar vi på batterimätaren har det gått åt ett streck. Så att den håller några runder till, det kan man säga. Jag var grymt imponerad. Det var första gången jag körde en Elvi och det var... Det tömmer upp på den.